Hi and welcome to Songs Utan Art and me, Annika Göran Rodell, and my blog about artful leadership for change. And conversations in the blue sofa together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Ja, mamma. Förra samtalet, då pratade vi om tid. Och så tänker jag att tid är ju också den här levda tiden som du har haft. Det är ju skillnad att se på livet när man är 103, när man är 60, när man är 40, när man är 20. Och pappa, om han hade levt nu, han hade varit 109. Ja. Så det här med, jag kommer tillbaka till det där med tiden. Ibland brukar man säga så här, ja men om du går till fram liksom i tiden till när du är liksom på slutet av ditt liv och tittar tillbaka. Vad skulle den personen säga till mig just nu? Och nu är ju du på en plats där du är väldigt långt fram i livet. 103 år. 103 och ett halvt nästan. Vad skulle du säga till en yngre version av dig själv som skulle leva idag? Alltså om det kan ju vara dina barnbarn eller vad är det som är viktigt att tänka på? Vad är det vi behöver göra liksom? Ja du, hur ska man hitta ord för detta? Ja, det är svårt, det är stort. Men... Ja, det kommer så plötsligt. Jag tänker på... Ja, om man ska rätta till sina egna fel och önska att någon annan inte ska göra dem, så är det ju att till exempel om jag åkte iväg hemifrån ibland och hälsade på vänner och så. Men då kopplade jag av allt hemma för att komma till någon slags frihet. För man var ju bestämd av tiden och allt som skulle göras. Men ändå vara med hemma också i tankarna, tänkte jag. Jag liksom kopplar av allting. När du säger hemma, menar du här? Jag här med barnen och alltihopa. Jag kunde glömma det, och det tycker jag är så konstigt att jag kanske inte ens ringde hem. Jag befriade mig. Så att jag tänkt på att var jag sån ytlig mamma så jag inte kom ihåg, men kanske var det att jag behövde komma ifrån. Jag kan förebrå mig det här. Att jag inte tänkte nog på det. Vi reste ju ut ett par gånger, Niklas och jag gjorde ett par utlandsresor. Då var jag helt inne där, och hur kunde jag glömma allting? Jag bara litade på att det skulle gå bra. Jag vet ju de som ringer hem varje dag och tänker. Men var det fel på mig som inte gjorde det? Men någonstans där finns det ju ett lagom. Det är vad jag kommer på när du säger det här. Det kommer alltså upp en skuld i dig när jag säger så här. Ja, lite grann. Vad var jag för en som kunde... Var jag så egoistisk eller behövde jag det här? Eller, jag var inte mogen, men jag har mer fått fördjupa känslor på det sättet nu. Så att på så vis har jag lärt mig. Men jag tänker också att du växte upp i en tid där de vuxna, alltså dina föräldrar gjorde ju precis likadant. Ja, men det blir nog en följd av hur man hade det själv som barn. Det är så.
För jag tänker också att om du hade vetat mera om hur anknytning och hur det påverkar ett barn. Det vet du ju mer om idag. Det är därför du funderar på det, eller? Ja, det är klart att jag funderar på hur det gjorde med mina barn. Att jag blev så frånvarande. Och hur de tänkte. Men jag är bara så tacksam och lycklig. För jag har ett väldigt fint förhållande till mina barn nu. Så att de tycks ha förlåtit mig i alla fall. Det tänker jag på. Ja, mamma. Du är förlåten. Ja. Men ja, är det det? Men vad betyder det liksom? Vad skulle du liksom säga till den unga mamman idag då? Ja, jag tror inte jag skulle kunna kanske förändra någonting med mina ord. För var och en har ju sin egen upplevelse. Jo, men utifrån det men som det är du klart, säger nu, vad skulle du säga? Ja, vad skulle jag ha? Kan jag ha några råd? Ja, jag skulle säga till dig, öva dig, tänk på att vara närvarande i din tid med barnen. Och inte tänka på något annat, utan tänk efter att medvetet gå in för att vara med i din själ, tankarna, när du har barnen, under tiden med barnen. För din egen skull. Mm. Skulle det ha hjälpt dig att få höra det då, när du var mamma? Jag vet inte om jag hade fattat det kanske. Nej, man vet inte, för man är i den tid och ålder man har. Men jag vet ju, och det är ju så, jag har svårt att, och de säger att ta lite barn i mina händer, så blir jag nästan, vad ska jag göra? Det fordras om att jag ska älska och ta det till mig. Men jag fortfarande så har jag ett sånt där förskräckt känsla att jag räcker inte till riktigt. Men jag är övertygad om att jag många gånger hade stor kärlek till barnen. Men det är väl det att med min handling ibland kunde man ju undra hur jag gjorde. Jag vet inte om på den tiden, man fick ju aldrig vara med om det här att ett barn när det föds ska lägga till sin mammas bröst. Nej, det togs bort och man fick inte se det för nästa dag. Vad gjorde man då? Med det här första mötet med barnet som ska vara. Det kan jag bli avundsjuk på när jag hör, för det var i flera generationer var det så viktigt att det var 4 timmar emellan allting. Och jag förstår inte att vi löd detta så, och alla lyssnade på det här. Vi tappar vår egen intuition. Ja, det tycker jag att det är stor skuld som vården, vetenskapen tänkte fel här. Och mycket att kvinnan inte får verkligen vara med sin inre känsla, sin egen kropp och sin kunskap. Ja, för att det är så skört där i början, så det är så viktigt att ta tag i det. Men så tänker jag, när du säger så där att du hamnar liksom i att jag har det lilla barnet och hur ska jag klara av det här? Då har du ju redan hamnat uppe i huvudet. Ja. I dina tankar. Så att det du säger är ju väldigt viktigt. Att om jag verkligen kan gå in och vara närvarande i den här relationen. Utan att jag tar mig tid då och låter mig omfattas, så att jag verkligen gör det. Man är tydligen väldigt präglad i alla fall. För jag tänker ofta på det här att det är en dröm det där. Och ibland så kan jag ju känna att jag lyckas nå den här
överensstämmelse. Så att det blir bra. Att man inte går och har skuldkänslor. Nej, det är dags att släppa dem nu. Ja, det är det. Det är dags nu. Nu får det vara slut. Nu får det vara slut. Nu får jag försöka att njuta av det. För de fördelarna kan det vara med att få så många år. Mm. Att man lär sig. Man får en ny kunskap om livet. Vad bra, mamma. Släpp det där nu. Ja, jag gör det. Okej, men då säger vi stopp för idag. Ja. Okay. Thank you for listening to us, and we hope you'll be back next week. Bye.